killarna måste knyta sina nävar tillsammans som en grupp igen som de gjorde i fjol. Och tro på det systemet som de ska spela med. Har de de egenskaperna i laget? Ja, de bevisade verkligen i fjol att de hade det. De killarna som drev laget i fjol och de killarna som gjorde att vi gjorde den resan från nu och framåt, de är ju kvar i laget. Så de vet ju vad de krävs av dem själva för att det ska bli en gång till.